Da. Nej. Så det räcker la. Det borde ta lika mycket. Lite mer du. Men vi ska ju... Okej, vi kan ta lite... Nej, inte, vi börjar ta inte det nu. Vi kan ta typ... Vi kan ta kola nu. Fan, vad... Ta lite mer. Ta lite mer. Okej. Nu ska jag ta det här. Åh, Simon ska ta... Kan jag? Typ lägger mig som du tror på din. Är det kanel? Nej, det är chokladsås. Men jävlar, det kommer ju ingenting på den här jävla saken. Ja, blir detta bra med? Ja. Ungefär. Är alla kryddorna klara? Japp, nu är det de här äckliga... Ta senapen. Mm. Vi gör det på skeda med. Nej, jo, nej. Men det blir lättare. För då vet vi så får jag aldrig både mycket. Vi tar se kom hit med sen här. Ja. Och så tar vi en sked sån här. Åh, hata senap. Ni kommer typ spy om nej, detta. Nej, det tar inte det. Jag kan ta senap. Hygienisk. Jag tänker inte ta den. Det var helt glad. Det är lika stor. Jag vet, jag tänkte lägga den här så vill jag glida ner. Åh! Vi tar den andra vinägen då. Den hade vi ju innan, då tar vi den. Vinägen! Vinägen! Ska vi ta det på skeden? Nej, bara häll i. Ja, men det blir ju fan... Men det var ju saften med, eller? Ja, saften ska ni också. Den bara häller ni. Vilken är min? Eller med saften så tar ni typ korken eller något sånt och jävla. Jag tappade lite. Nej, saften då? Jag har redan tagit. Har ni? Ja, bra. Åh, fy fan vad kul. Nu ska vi blanda. Okej, då går vi ut då. Ja. Simon, där i. Vi behöver inte dricka upp igen. Nej. Det är för mycket. Vad luktar det? Okej, kör! Det ser ut som det är marshmallow, men det är fan inte marshmallow. Men kör, kom igen! Det är sån här vitlök. Du ska dricka upp, ni måste dricka upp. Nej. Jo! Jag gör det själv. Du är en jävla brud. Okej, nu kör jag. Vänta lite. Vad fan! Vad fan! Hej Hampus, du får hålla nu. Vänta, jag måste förbi här. Spy in. Mm.